Välkomna till Lövsta Bruks kyrka och till en av världens mest berömda orglar. Jag heter Lukas Arvidsson och jag är Kamanorgelns organist. Välkomna upp till min arbetsplats. Detta som ni ser framför er, det är mitt kontor. Och det jag berättade om innan med pedalen, det är alltså det som finns här nere. Och där spelar man alltså med fötterna. Sen finns det en klaviatur och en klaviatur till. Så det innebär att allt det som finns här, det är egentligen tre stycken orglar som är byggda tillsammans. Och härifrån spelar man på det som kallas för huvudvärk. Och det är den stora klossen som är precis här ovanför. Och från denna klaviaturen som kallas manual på en orgel spelar man på detta som är ryggpositivet, kallas det. Och det kallas för ryggpositiv för att det sitter bakom ryggen på den som spelar. Och huvudvärket, det kallas för huvudvärk eftersom det är den viktigaste delen av orgeln. Och pedalen är ju då uppdelad på sidorna. I fasaden sitter orgelns viktigaste stämma som är en principal åtta. Och den låter så här. Och det finns bara ett fåtal instrument i hela Europa som har just fasadpiporna kvar. För att i Tyskland, där försvann nästan alla fasadpipor under första världskriget. Då kom man och tog alla fasadpiporna för att smälta ner till vapen och till kulor. Men de var smarta och hade hängt tyg bakom fasadpiporna, så därför tog man aldrig piporna på insidan, eller oftast inte. Så att de andra tyska, nordtyska orglarna, i de flesta av dem, så är fasadpiporna borta. Och här finns de kvar. Välkomna tillbaka till Lövsta Bruks kyrka för att uppleva instrumentet live. Vi har många konserter och vi har orgelvisningar med livemusik både under adventstiden och under sommarhalvåret. Så varmt välkomna tillbaka.